Filippa här. Om bara en liten stund bär jag av mot Örebro. Där jag planerar att spendera dagen tillsammans med min bästa vän. Jag har bland annat funderingar på att pierca min rook. Det vill säga den som sitter här. Men vi får se hur det blir. Detta har jag velat göra sedan jag piercade min conch. Så det är ett tag nu. Så vi får se hur det går. Jag svimmar. Filmar taket. Ja, men då blir det nog bra här. Jag tror det blir skitbra. Livrädd. Så det här är gott. Man tänker inte på att den här städen kan vara så övergång. Nej. Åker du en till tråd? Sådär! Perfekt! Tack! Ja, varsågod! Sticken tog jag. Vänta, du ska få ner. Sådär. Varsågod. Tackar. Smaklig måltid. Tack. Jag vet inte hur jag ska äta den här. Alltså vill du smaka eller? På den här biten. Ja, kanske. Den är lite klippig. Barbecue-sås. Mm. Smakar den som kött? Jättekonstig konsistens. Det, ja. Men ja, om man kryddar det så liksom. Mm.
Känns bra? Mm. Härligt. Jag tror inte direkt att de kommer glömma det här. Nej, du kommer man har smyckt på någon bild. Kvällens hedersgäst. De ska vara glada. Mm. Från Örebro. Jag har haft en jättebra dag tillsammans med min bästa vän. Med mig hem har jag bland annat en ny piercing. Jag är jättenöjd. Och om jag ska ranka smärtan mellan 1 och 10. Låg det kanske mellan en 3 och en 4. Det vill säga det smärtsammaste, det mest smärtsamma. Det som har gjort mest ont hittills. Av erfarenhet från mina 2 senaste broskpiercingar räknar jag med att även denna kommer att svälla en hel del. Och som det ser ut just nu så känner jag faktiskt att jag är lite klar med piercandet. Och jag är alltså redo att gå vidare till lite tatueringar. Och jag kan redan nu säga att jag har en del planer. Men det var väl allt för nu.